välkomna. Kom. Varmt välkomna tillbaka till en ny... video! Hallå eller? Och klockan är nu 06.56. Nej, den är tidig. Ah, okay. 55 då. Och vad är det för dag? Det är lördag. Precis. Och vad ska vi göra idag? Basketmatch. Exakt, vi ska dra till Karlstad alldeles strax. Ja. Så vi gör det här lite kort. Vi kommer ha två matcher. Yes. Men... jag kommer bara spela en av dem. Ja, de är så många i laget som får dela på det. Det är seriepremiär. Mm. För U13-serien. Mm. Det blir häftigt. Gud vad spännande. Ja. Felix, säg lite snabbt. Om ni är nya på kanalen och tycker att vi gör det bra, tryck gärna på prenumerera. Och tryck på ringklockan för att få notiser när vi lägger upp en ny video. Och om du tycker att den här videon är bra, ge den en tumme upp. Och tycker du ni Felix som har någonting i munnen, så är det för att han har en extra svår i munnen. Ja. Ja. Men vi har inte tid att stå här och babbla. Nope. Vi måste dra och möta upp laget. Mm. Så ses vi i Karlstad. Varmt välkomna. I Karlstad. Det har vi ju. Och lämnat av Höjk. Ja. Han är inne och byter om inför första matchen. Exakt. Så vi ska gå in och kika. Nu är första matchen mot... Sunne. Sunne ska möta. Yes, seriepremiär. Så vi kikar in på en gång och håller tummarna att det går bra för dem. Ja, det gör vi ju. Ja. Hej Örebro! Ja! Yeah. Coming in. Yeah. Flex. I just wanna win. Yeah. LA BB, who we running with? Yeah. 2-2-3-3, I'm on 10 again. Yeah. State your name. Bibbin dope on flame. I just switched the lanes. Damn, he did it again. I just flipped the pain. Stripping and dipping in bass. Slab on everything. Swimming, you sinking away, cause I got big racks coming. I put my low racks on it. I ain't skip past losses, I had to get back off it. See the fit lab on it until they whip my coffin. Money clip, I tossed it, I heard it's big bags on big bags on big bags coming. Coming in, yeah. Flex, I just wanna win. Yeah. LA BB, who we running with? Yeah. 2-2-3-3, I'm on 10 again. Pump up the action. I'm active. If he never heard of Ben Dope, he just napping. Jackson's off the rapping. Keep it on my body, bitch, I'm broke if you ask it. Don't got a ceiling, mostly all this flawless. Broken whips as long as it is foreign. Heard you want it cause the yams enormous. What's in since she isn't gorgeous? Live my life, last name a Morgan Freeman. Trying to touch a forest, do not know when knocking on the door is. Came in, did it like the Porsches. Coming in, yeah. Flex, I just wanna win, yeah. LA BB, who we running with? Yeah. 2-2-3-3, I'm on 10 again. Okay, alright. Coming in, yeah. Flex, I just wanna win. Yeah. LA BB, who we running with? Yeah. 2-2-3-3, I'm on 10, yeah. Oh!
Nu är vi hemma igen. Ja. Efter en... home sweet home. Ja. Skön resa till Karlstad. Vad sa du? Efter en skön resa till Karlstad. Ja. Till Karlstad. Karlstad. Kan du inte prata? Jag kan inte prata. Uttala. Nu ska vi se. Hur har det gått i dagens matcher? I min match så vann vi 59-12. Cross. Sweet! Sex poäng. Ja. Och lite assist och lite retur. Och ja. Bra match. Mm. Och sen andra laget fick kämpa hårt mot... Vad var det? Arvika. Men vad stod det? 42-37 blev det. Mm. Så det var en supertight match. Mm. De spelade skitbra. Ni, jag vet. För det var premiären så var det ju super. Ja, gud ja. Såg det att jag var så bra? Ja, det är on fire. Ja. Ja. Och vi satt och hejade på tillsammans med en massa andra trevliga basketföräldrar. Riktigt roligt var det. Ja, det var jättekul. Ja. Men nu är det lite skönt att vara hemma igen. Ja. Ska vi slänga sig i soffan eller? Ja! Och sen ska vi försöka hitta på någon käk. För sen är det Örebro Hockey på tv. Oh ja! Yeah. Mosa HV. Ja. Men under tiden så får ni vila en liten stund. Medan vi vilar en liten stund så ses vi om en stund. Mm. Hejdå! Lite ändrade planer. Vi hade tänkt att åka och handla lite mat. Men vi är fortfarande alltså, bra mätta efter lunchen. Shoutout till pizzerian vid Frödinge Arena. Ja. Mamma Rosa. Pizzeri. Mamma Rosa. Ja, pizzeria mamma Rosa. Eller något. Mamma Rosa. Ja, det var superbra. Du tog då pasta. Oxfilépasta. Ja. Tagliatellepasta med en gräddig oxfilésås med... champinjoner och rödlök. Ja, den var toppen. Toppen. Och jag tog en kebabtallrik som var gjord för tre, tror jag. Så kan du... Jag är nog mätt ett bra tapet. Så vi ändrade planer från hemtvat till mysbyxor. En drink. En lördagsdrink. Chips. Och lite godis. Så slappar vi helt enkelt i soffan bara och kollar på hockey. Felix återhämtar sig från basketen. Det är väl våran kväll så här långt. Så ni får, ja. ni får sitta med borta i... Få med och heja på Örebro. Ja. Ja, de ligger under med 2-0. Det är inte bra. Jag sitter uppe där borta så får ni titta vidare där borta. Tyvärr förlust för Örebro. Det villes inte. Det gick inte att få 6 raka. Nej. Men det bara börjar bygga på en ny sida. Ja. Nästa match. Nytt. Vi tackar väl för idag. Ja, men det gör vi. För nu är det lördag kväll och imorgon är det söndag heter det. Jag blir trött. Mm. Och imorgon söndag ska vi göra spännande saker. Ja. Och det får ni reda på oss ganska snart. Ja, ni ser det i kommande videos helt enkelt. Precis. Och innan ni stänger ner, glöm inte att prenumerera. Tryck på klockan för att få notiser. Och tumma upp om ni gillar videon. Och sen efteråt så kommer lite förslag på andra videos ni kan kolla på. Så det kan ni fortsätta kolla på våra videos. Ja, så är lördagskvällen klar liksom. Precis. Så ses vi ju i nästa video. Det gör vi. Ha det gott. Hejdå.